är det dags för vår nästa talare som heter Viktor Lindbäck. Viktor är verksamhetsutvecklare på Riksantikvarieämbetet. Han var också initiativtagare till sajten platsminnen.se och är också verksam som konstnär och fotograf. Och idag ska han tala om immersiva upplevelser tillsammans för sig själv och någon annanstans. Välkommen Viktor. Jag jobbar som verksamhetsutvecklare på enheten för digital förmedling på Riksantikvarieämbetet i Visby. Och som en del av mitt arbete håller jag nu på att ta fram en god praxis för att jobba med immersiva medier. Så det har ju lett till att jag har gjort en del studier utav ämnet och titta framförallt praktiskt på olika tillämpningar. Hur det kan användas och inte hos museer. Så att jag har gett det här titeln immersiva upplevelser, vad, hur och varför. Så jag kommer att prata om dels vad är en immersiv upplevelse, vad är immersiva tekniker, hur fungerar det här i praktiken, hur kan det här vara användbart för museerna och varför. Varför ska man som museum välja eller inte välja att jobba med immersiva medier och upplevelser? Till att börja med en definition av själva begreppet immersion. Jag har fått gå till Svenska Akademiens ordbok för att hitta definitionen. Tekniken är ny, säger man i alla fall, men begreppet har funnits ett tag. Det finns två huvudsakliga definitioner. Det ena är att man pratar om neddoppning, nersänkning. Är man immerserad i någonting, då är man omsluten av någonting. Så det gör man genom som exempel vattenösning, dopets sakrament förrättades medelst immersion. Vanligast vid påsk- och pingsthögtiderna 1842. Om man ska bli omsluten av ett medium, då kan man också bli översköljd eller översvämmad. Och då har de angett som exempel, naturen har väl själv genom Sandbergen sökt bevara provinsen Holland från oceanens immersioner 1780. När man pratar om immersiva medier så är det kanske framförallt det här man tänker på. Virtual reality, virtuell verklighet. Och så här brukar det se ut, man tar på sig ett headset, eventuellt också handkontroller. Och sen så är man omgiven av en konstgjord virtuell verklighet. Och den kan vara mer eller mindre byggd helt och hållet digitalt, helt och hållet konstgjord. Eller också innehålla mer eller mindre element från den riktiga världen. Och det kan också finnas mer eller mindre utvecklade funktioner för interaktivitet. Så man kan snickra ihop sitt virtuella IKEA-kök och steka virtuella köttbullar till exempel. Det kan också finnas olika typer av spel och tävlingsmoment. Den här tekniken har utvecklats under 70-90-talen framförallt för att göra olika simuleringar inom bil- och flygindustrin. Också inom sjukvård och militär verksamhet, men nu är det framförallt spel och underhållning man tänker på när det kommer till VR. Även om de ursprungliga verksamhetsområdena finns kvar och är viktiga. Det här ingår också i begreppet immersiva medier, AR, augmented reality, förstärkt verklighet. Och här kan man gå omkring i det nya gamla Uppsala med en iPad med en VR-app i. Kan man hålla upp den, titta på dagens gamla Uppsala så kan man se det gamla gamla Uppsala i paddan. Närmare bestämt är det 600-talets Uppsala som man tänker sig att såg ut på det där sättet. Och det här är ju användbara tekniker för att simulera och visa sånt som är svårt eller omöjligt eller åtminstone extremt dyrt att bygga upp i verkligheten. Förutom VR och AR så ingår också projiceringar i begreppet immersiva medier. Det här är ett nerlagt järngjuteri i Paris. Atelier de Lumière. Jag var där i januari och såg den absolut
sista visningen av en projicerad utställning med konst av Gustav Klimt och även en del andra konstnärer, Schiele och Hundertwasser, samt då också två moderna konstnärer. Och här är man ju också omsluten, fast på ett lite annat sätt. Här är det ju i betydelsen översköljd snarare än nersänkt utav den immersiva upplevelsen. Projiceringar på väggar och golv. Man kan gå omkring i lokalen. När jag var där så satt folk ofta så där kring väggarna tillsammans i grupper. Många familjer, kompisgäng. För den delen här, det är ju att här är man inte bunden av en hårdvara. Man är inte instängd i sin egen lilla VR-bubbla, utan här kan man faktiskt prata och interagera med andra samtidigt som man ser konsten. Och alla har sett samma sak samtidigt och kan prata om det efteråt. De här projiceringarna är animerade, däremot så kunde man inte interagera och gå och trycka och förändra dem. Men människor skapade sina egna interaktioner. Med snurrande rosetterna på golvet var det väldigt populärt att springa och hoppa i. Inte bara barn utan även vuxna gjorde det, och en del de brast ut i fullständiga vinervalser på golvet. Så tekniken är ju intressant, och det här är en mera småskalig användning av det. Det är projicering på en bildsten på Gotlands museum. Så det här är ju ett väldigt bra sätt att kunna åskådliggöra till exempel ornamentik på bildstenar, runstenar, hällristningar, även skadade kyrkmålningar, fasader och annat. För att det är ju icke-invasivt, icke-permanent. Att, ja, men man tänker sig en sån här tolkning med det här rutiga seglet och skeppet och besättningen. Man tänker sig de här färgerna. Men kanske om 5 år så har analysmetoderna förbättrats och förfinats, och då har man en annan tolkning av bildinnehållet. Men man slipper ha en målad sten, utan då kan man projicera någonting annat på stenen. Så en väldigt flexibel lösning, och också man bygger inte in sig på samma sätt som man kan göra i VR eller AR. Att man har en fix och färdig virtuell värld, utan här har man en eller flera projektorer och en mjukvara och kan sedan skapa andra upplevelser. Man brukar ju prata om det här som modern teknik, men den här tekniken är allt annat än modern. Här är det en präst som har projicerat fan på väggen med hjälp av en tidig Lanterna Magica, en sladdlös diabildsprojektor kan man säga. Det här är en illustration av ett manuskript tillverkat någon gång 1420-1440 av ingenjören och läkaren Giovanni Fontanas. Bildtexten lyder apparentia nocturna ad terrorem videntium. En nattlig uppenbarelse för att skrämma betraktaren. Så att sånt förekom redan på 1400-talet. Immersiva upplevelser kan ju uppkomma även till följd av överkonsumtion av röd svamp med vita prickar på. Men tittar man på när man använder rent mekaniska sätt att framkalla de här uppenbarelserna, så är det här den äldsta avbildningen jag lyckas hitta. Går vi in på 1700-talet så hade tekniken ytterligare förfinats. Då kunde man använda flera projektorer och frammana andar i alla storlekar och former, som den här flyern utlovar, Wien 1791. Multimedieföreställningar var väldigt populära i slutet på 1700-talet och fortsatte även in på 1800-talet. Och framförallt var det då spöken och demoner och dödens sinnebilder som skulle intressera besökarna. Här är det från 1797. De här föreställningarna hölls ju då ofta nattetid, nedsläckta lokaler. Det var vanligt att låsa dörrarna också så att besökarna inte skulle kunna smita förrän föreställningen var färdig. Projiceringarna skedde då, ja, det var olika typer av speglar, linser, rök, skärmar.
förekom också en del förtäring av både alkohol och andra droger för att förstärka upplevelserna. Jag tycker det pyr lite grann ur ett rökelsekar där också. Jag vet inte riktigt vad de har i. Så här kunde man roa sig på 1890-talet. Illusion av förvandling från levande människa till skelett skapad genom projicering. Och det här användes på dödens kabaré i Paris. Så där kunde det se ut. Det var både koncept, restaurang och multimedieföreställning i ett. Så man kunde sitta och dricka absint med en likkista som bord. Köparna var klädda som begravningsentreprenörer. Och höjdpunkten det var att se sina kompisar upplösas till skelett i en kista på det där sättet. Rörliga bilder börjar ju mer och mer visas via filmmediet från början av 1900-talet. Men alla de här gamla projiceringsteknikerna levde ju kvar inom teatern och på varietéer och annat ganska långt fram i tiden. Det finns ett problem med VR och det fanns redan på 60-talet när man började med de här tidiga sensoramerna. Och problemet med VR det är inte att en anställd på Riksantikvarieämbetet skjuter virtuella mumier på betald arbetstid. Utan problemet det är ju att man är fullständigt instängd. Det finns inget utrymme för social interaktion. Jag har letat och letat för att hitta bra statistiskt underlag för den här presentationen. Och det gick lite trögt ändå tills den här tweeten kom in i mitt flöde. Men vad är det folk egentligen vill se på museer? Och då hittade jag det här, att det handlar egentligen inte om att se själva utställningen i första hand, utan det är interaktion med andra människor. The best thing about a visit to a cultural organization, time with family and friends. Seeing and interacting with exhibits performance, det är nästan lika viktigt som att interagera med personal. Så jag tror vi är någonting på spåren här. Även den fysiska upplevelsen är viktig. Försvarsmuseet i Boden, VR-upplevelse. Den gamla ballonghangaren finns kvar och du kan göra en virtuell ballonguppstigning. Och du kan ha ballongkorgen i rummet bredvid. Det blir inte samma sak om du bara sitter och tittar i ett headset. Så immersiva upplevelser, det är inga autopiloter. Utan det behövs mänskliga guider och berättare för att det ska bli meningsfullt. Så egentligen så är vi tillbaks här. I de gamla multimedieföreställningarna. Om vi backar tillbaks här till den här statistiken. Jag kanske kan nämna att den här statistiken är väl underbyggd. Den publicerades för första gången 2011. Det är alltså en statistikbyrå i USA som har gjort de här undersökningarna. Svaren är baserade på 98 000 svar. Där ingår museer men också djurparker och akvarier. Och sen har det återbekräftats i ytterligare 6 studier. Så som sagt var, det finns andar från det förflutna som flyter omkring. Men ska man kunna framkalla dem, då krävs det också mänsklig interaktion, att utan mänskliga guider och utan mänskliga nekromantiker, andebesvärjare som verkligen får de här andarna från det förflutna och framträda, så blir de virtuella upplevelserna, de immersiva upplevelserna döda. Så det är väl egentligen resultatet av mina undersökningar, både historiskt och i nutid också. Av egna upplevelser jag har gjort också, av samtal med besökare, att det går inte att frikoppla de immersiva medierna från de mänskliga mötena och den mänskliga kommunikationen och också de levande mänskliga miljöerna. Så det är också frågan man bör ställa sig som museum innan man gör en satsning på immersiva medier och VR, att ja, men vad är sammanhanget, vad är den mänskliga kontexten, vad är den mänskliga berättelsen? Vad är den mänskliga rösten i det här?
Och det går inte att sätta det heller på autopilot, utan det måste rattas av en mänsklig andebesvärjare. Nu precis som då. Tack. Tack så mycket. Det finns tid för någon fråga. Det är någon som ställer frågor. Ja. Jag kan ju nämna också att imorgon så kommer det att bli ett föredrag från en person som har varit involverad i upplevelserna på Culture Spaces. Så då kommer det att bli mer berättelser kring de här projiceringarna i Paris som jag har visat bilder. Tyvärr är Dödens kabaré nedstängd, men man kan i alla fall se konstupplevelser. Oerhört spännande med den här historiska översikten. Mm. Finns det, har du skrivit om det? Finns det tillgängligt på något sätt eller hur? Nej, utan jag stötte ju på det här i samband med att jag började undersöka den immersiva tekniken som sådan. Jag har grundutbildningen inom arkeologi, så att jag vill ju gräva mig tillbaka till det förflutna och se vad är bakgrunden till det. Jag har en personlig relation faktiskt till den här projiceringen av skelettet i kistan. När jag var barn så kom jag över en bok som hette Sibyllans hemligheter. Kanske säkert någon annan som har sett den, med ganska makabra beskrivningar om hur man gör den itusågade damen och andra sådana här klassiska illusionstrick. Och där fanns det bland annat med det här med Dödens kabaré och besökarna som blev ledsagade av Karon genom dödsriket. Och också beskrivningar hur man gjorde med arganska lampor och speglar för att frammana de här andarna. Så det var väl egentligen där det började. Och fin med exempel också, vi kan ju tänka på de medeltida kyrkorna med kyrkomålningarna, men också de här äldre antika byggnaderna med stora väggmålningar. Och också språket faktiskt, för går man ännu längre tillbaka till antikens retorik så såg man ju språket som ett sätt att måla med ord. Alltså språket skulle vara så fyllt av bildberättande beskrivningar så att man kunde verkligen se framför sig det som berättades, en form av immersion i det verbala. Alltså jag tror att man bör vidga begreppet immersion. Att, ja, men det är inte bara att man sätter på sig ett headset och så ser man någonting där inne. Ja, men du kommer ju få en immersiv upplevelse bara av att gå in i en historisk originalmiljö. Visst. Topp. Tack så jättemycket. Tack.